Rinner tjatet. Ja, nej. Fan, jag tror det. Ställ din bil typ lite bättre så jag kan köra på den. Ja, men hur? Se om du kan hoppa upp det på de två taken för att släpp de här uppe. Men kolla här då. Den funkar inte. Kör bilen. Du får se tacken. Nej, för det går inte bra för motorn sönder. Det funkar inte säkert. Ställ den. Kör. Jag tittar en lite på en annan lastbil. What? I can't wait. Thanks. The land of smart. D.O.'s. Nej, jag har inte ställt den här än. Jag skulle ställa rätten i. Jag ska ställa den uppe på. Vad gör du? Titta på dig. Jag sitter i fast. Jag slutar knuffa. Du knuffar åt fel håll. Let's be honest. As I was laying in my... Let's be honest about things for a second. Really, Oh my god, jag dör snart om jag plockar för mycket nu. Nej, jag har inte ställt den här. Så, kör nu då. Nej, Nu då. nej, Nu då. nej. How about now? Jag ska sätta mig i bilen också. Så jag kör upp den där bilen. Sådär, lastbil, too good. Kom igen nu, Pippi. Så jag parkerar lastbilen nu är jag färdig. Kan köra nu. Nej, jag ska hoppa in i bilen också. Kom igen, Pippi. Ja, då bara gå och göra donuts för denna ska jag Du inte. kan köra. Du kan köra. Jag kommer dö. Jag kommer dö. Jag hoppas det. Hur fan har du ställt lastbilen? Det är hela bilen. Jag kommer dö. Jag tog inte. Jag såg lite upp som man inte ens ser det. Åh, jävlar har du flöt. Kör in i mig. Du kommer inte dö. Holy fuck. Nej, kladda bilen. Kör över. Han har pistol. Du kommer inte... Dör du? Nej, jag överlevde. Kör över honom. Kör. Vad är det? Han var död. Och det är han som dödade mig innan. Nej, slå. Du dör ju. Man, du dör. Ja, så slog det ihjäl mig. Sköt den ihjäl dig. Jo, min killcam var precis. Nej, jag har förlorat mitt jobb nu. Kom. Men kolla. Criminal. Nej.
Jag cyklar dig dit. Vänta. Jo, nej. Fan. Ta såna här cyklar så. Kom. Vad heter de? Bike. Jag har 3 stjärnor, Marcus. Jag körde dit med färgtid. Akta polis! Men du vet att motorn tar ingen damage. Fitta, jag blir jailad. Charlie, jag dödar snuten. 120 sekunder. Charlie, jag missar alla skotten med pistolen. Jag träffar mig. Jätteont. Taggar 120 sekunder, nej. Wiz Khalifa, vilken jävla wanker. Jag är också jävad. Alla människor bara stora och glor, vad fan är det? Fitta, jag har förlorat all min progress, helvete med. Vad är det, Charlie? I fängelset. Där är det, tror jag. Där är det. Hej. Nej. Hur länge är du inne i fängelset? I 80 sekunder till. 8 sekunder. 80. 80. Jag kom ut nu. Va? Ja. Men det var jag stod och slog sönder snutjäveln. Fan vad tråkigt. Fan vad jag blev Och med. små cyklarna går i 62. 66. Taggar ni. Jag kommer tillbaka och hämtar upp den. 3 stjärnor, vad fan är det? Det går ut nu. Det går bra nu. Ofta man kunde rymma då. Kunde man det? Ja. Gjorde du det? Nej. Eller ska jag göra det? Jag tror jag gör det. Eller är det bara en utegård? Vad fan. Vad fan är det här? Jag försöker leka med cykeln, men det går inte så jävla bra. 10 sekunder kvar nu. Fita. Så är jag ute nu. Snut ska slå på honom. Sen så cyklar vi till kyrkan. Vad fan är jag för någonstans? Jaha. Jag är vid dig. Är du? Jag kommer upp i trappan nu. Nej, jag är inte där. Där är du. Vänta då. Vi gör lite cykeltricks. Vänta, jag försöker på det. Jag är snuten efter oss. Oj. Vi dödar honom, kom vi döda honom. Döda honom. Aj, stick! Jävlar, du Ja, jävlar. Hjälp mig. Charlie, vänta. Snutarna kommer. Nej, det har vi har startat ett krig, Charlie. Har du stjärnor eller? Jag kan inte ta cykeln. Har du några stjärnor på dig? Ja. Har inte du det? Nej. Anna. Slå mig. Nej, inte du. Har du stjärnor? Nej. Va? Anna. Sorry, slår du honom? Vad stack du? Kommer eller? Vad är det då? Jag är på gatan och springer här nere. Ser en gul prick.
En enda gudapricken i stan typ. Vänta. Jag hoppar på den. Nej, men jag kan ta en mopp om du vill. Ja. Fitta. August. Fitta.